Ja, nu räcker det. Det har kommit ett paket. Mm. Inte ifrån, inte därifrån i alla fall. Från Japan! Det hade varit väldigt roligt om det kom därifrån, men det kom inte därifrån. Han har bara använt kartongen. Får jag se vart den kommer ifrån? Den kommer från Tokyo, det står Japanese candy. Är det från Japan? Ja, boxen är från Japan, men innehållet i den här är inte från Japan. Utan det är från, han har bara använt kartongen till att lägga sakerna i. Ja. Ja. Vi tar och öppnar kartongen. Det var en ganska lätt kartong. Vi öppnar, vi sliter sönder kartongen här. Oj, vad stora bubblor. Ja, men nu får du vänta. Jag ska... Nu får du vänta. Vänta. Du är så ivrig. Sätt dig ner. Pappa, vill jag smälla den här? Jag trampar på dem. Vill du höra? Är det något där? Ja, nu räcker det. Vi packar ur allting här först. Och sen lägger vi undan kartongen. Det är lite nya spel då. Ja, precis. Vi har packat in dem en och en allihopa här. Vi börjar väl längst uppifrån då. Bara packa. Du kan bara packa upp du också, William. Första spelet är en liten collection bland olika spel. Som kom, som varit väldigt populära, ja. På Mega Drive. Ja, och det här kom nyss. Ja, det kom pappa nyss. Pappa kom det med tjockskörsten. Jag tror det ska vara 6 stycken Mega Drive-spel och sen 2 stycken 32X-spel. Vi tar dem sen. Och här har vi Fräsebyspel. Mm, precis. Det här är Super Monaco GP. Sen har vi ett av mina favoritspel till Mega Drive och det är Flashback. Vad är det här, pappa? Oj, det står inget. No, Kid Chameleon. Kid Chameleon. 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 Nästa spel. Ett sportspel. Tennis. David's Cup. World Tour. Vad står det där då? Super WrestleMania. Jag tar den där. Du tar den där. Då kan jag ta och visa de här två då. Jag har... Det här, de som jag har på packar upp nu, det är 32X Mega Drive-spel. Och jag har ingen 32X. Pappa, men jag vann dem här tillsammans namn, med den här till... Pappa, vi kan ju se vår namn. Men jag kom... Jag vann de här tillsammans med Mega Drive-spelen. Wow! Här har vi likadant. Afterburner. Pappa, kolla. Star Wars. Wow. Två lika spel. Mm. De här är... Det här är Genesis-spel. Är det två stycken. Så det är amerikanska spel. Kanske en amerikansk enhet för att köra dem. Ja. Är det där... Två likadana. Är det också till den där som fick igår? Nej. De här får inte plats där i. De är mycket, mycket mindre dem. Eller hur? Vad är de till då? Det här? Mm. De här är till ett Sega Genesis. Det är som Mega Drive, bara att den är gjord för Amerika. Har vi det? Nej, det har vi inte. Det har vi inte. Så, det var dem. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mega Drive-spel. 2 stycken 32X-spel. Och 2 stycken amerikanska spel. Jag trodde fler skulle sitta och bevaka auktionen. Pappa, det här är inte lika spel. Nej, men de ska passa i samma enhet ska de göra. Men det gör de inte. Vi har inte den. Jag tycker det blir kul att testa dem sen. Slut.
papper. Då kommer jag, inte ihåg om det här var komplett eller inte. Det var det.